Tjena! Är det rekord eller? Hallå? Hallå, jag har inte ätit mat på 4 dagar. Jag har en skugga i min mun. Jag har en skugga i min panna. Jag har en skugga i mitt hår. Jag har en skugga på min haka. Jag har en skugga på min hals. Hej och välkomna till min... Fail, fan. Hej, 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 hej på dig, hej på dig, hej på dig. Vill du bli min kompis? Nej. Vilken haka du har, lik din far. Frågan är, luva på sig? Nej. Jag såg ut som en riktig jävla luffar då. Ja, det här var inte mycket bättre. Oh, all right. Fy fan, vad varmt det är. Ska jag ta med den här tröjan kanske? Jag kan väl... Ja. Frågan är, en grej jag undrar. När jag var liten så hörde jag en lärare sa det. Att man inte ska rensa öronen från öronvax. För att det ska tydligen vara där och det är bra. Men jag känner lite så här, det ser ju lite äckligt ut om man sitter där och så bara öronvax ut så bara... Så jag rensar min öron såklart. Ska vi se. Du har skrivit till mig på Facebook, ja. Och vad vill du då? Säg mig, vad vill du? Bra, du borde berätta för mig vad du vill. Är det inte lite högt typ? I look like a motherfucking midget. Tänk, ska man göra det snabbt? Jag kan ju inte göra det snabbt så jag får klippa in att det går snabbt här. Jag vet inte om det är så riktigt sjukt ut eller vad. Jag vet inte vad jag håller på med. Skitsamma, nu ska vi köra igång. All right, hallå, välkomna ska ni vara till en ny video. Vi sitter på samma ställe där vi brukar och jag fick faktiskt en kommentar igår där ni skriver, fan vad nice vinkel och att ni tyckte om att jag sitter här. Tycker ni om att jag sitter här? Kan jag sitta här borta med? Blir det lika bra då? Här, kanske här. Är det bra nu? Nu? Är det bra nu? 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 Nu är det nog riktigt bra tror jag faktiskt. Jag vill bara hoppa in och säga, följ mig på Instagram. Här. Här kommer upp. Min Instagram kommer fram. För i dagens video så har jag nämligen lagt ut en bild där. Här är den, så här som nu. Jättevacker. Och bad folk redigera den, gör något kul med den, gör en meme av den, gör en cap, vad som helst. Ni fick göra vad ni ville med den. Det var helt öppna händer, helt fria tyglar. Så skulle ni få redigera den så ska jag ta och titta vad ni har gjort. Så följer ni inte på Instagram så har ni missat det. Eller om ni inte varit aktiva där idag. Grejen är, varje gång jag lägger ut en sån här grej så är jag lite nervös. För jag tänker så här, fan det är ingen som kommer att göra det. Det är ingen som kommer, alltså så här. Det är samma när jag ställer frågor ibland på Instagram. Bara, men vad tycker ni om det här? Så jag är lite rädd för att ingen kommer att vilja svara på det. Men det är ju alltid jättemycket folk som gör det. Men jag sitter och tänker så här, fan det kommer inte vara en kotte nu som gör det här. Det var samma när jag körde mina liveshows. Jag tänkte så här, fan det är inte en jävel som kommer att stå här och titta. Det är ingen som kommer att komma. Men det var folk som kom, det var mycket folk. Alltså jag var liksom så nöjd varje gång. Visserligen så stod nog alla i chock för alla bara, what the fuck gör han? Jag hade ju önskat att folk liksom, woohoo. Så därför kanske jag skulle köra liveshows mer liksom på ställen där folk är lite mer vilda kanske. Typ en festival eller något sånt. Jag bara ringa mig så lovar jag att det här festivalen blir helt motherfucking crazy. Skitsamma, nu har jag snackat till er mycket skit. Idag ska vi som sagt titta på de bilderna ni har redigerat. Och jag är sjukt taggad. Och vissa vill inte att jag ska säga deras namn och då kommer jag inte göra det. Men de som inte har skrivit något, jag kommer tyvärr säga ert namn. Om jag säger fel, eller om jag uttalar någonting fel, I'm sorry, jag är sämst på uttal. Men vi kör igång i alla fall. Vi börjar direkt här, vi har nämligen fått in en bild från Nina Grönblad. Utan ö då, Grönblad. När man bara skulle fisa, men det blev något mer. Men när man ska capture det så tänker jag lite mer så här att, what? Vad gör den personen där borta? Eller typ att någonting man ser. Men vissa kanske ser ut som om de skulle fisa. Men det jag tänker på när jag läser det här, det är den låten, om ni har hört den från kollektivet. Jag tror det är de som har gjort den. Jag skulle bara fisa, jag skulle bara fisa. Men det var bajs i min fis. Jag skulle bara fisa. Det var bajs i min fis. Här får jag inte säga namnet, men vi har fått in en bild och då ska vi kolla vad här står. When you want to ask something and you enter your parents bedroom at the wrong moment. Det där är fan riktigt bra, det är verkligen sånt där det ögonblicket bara passar in. Man bara, what the fuck? Okej, jag går ut igen. Liksom, du går in i dina föräldrars sovrum. Och vad händer där liksom? Morsan stryker tvätt. Farsan spelar skinnflöjt. Vad fan som helst kan hända där inne. Det vet man aldrig. Så vad ni än gör, gå aldrig in i era föräldrars sovrum. It's a no-go zone. Okej? Okay? All right! Den var rolig, den tyckte jag om. Det var kul. Nästa från Vincent M. Retsson. 1891. Han född på 1800-talet. What the fuck? All right, ser vi vad Vincent har skickat in i alla fall. Jo, den är så bra. Det är liksom, YouTube-man, det är där borta. Det var många som skrev att jag skulle skaffa Squish-nummer, Patreon och allt det där. Men jag känner, det är fan inte riktigt rätt. Jag tycker inte det är nice. Jag ska komma på något annat sätt. Jag håller på att skaffa merch, där kommer jag dra in lite. Och alla cash jag drar in från den. Givetvis går det rakt ut i videos igen. Eftersom jag har så nice planer på gång som jag vill göra. Men det kostar pengar. All right, då tar vi nästa. Här har vi fått något från Cappy Sideboy. När mamma frågar vid matbordet, vart fan är alla tallrikar? Och alla tittar på dig. Ah, när morsan har sagt så här, du dukar. Och man bara, visst, jag dukar. Och sen så är maten klar och så sitter alla där och ingen har dukat. För att man skiter i det. Någon som känner igen sig, någon som har gjort det där. Liksom att man får uppgiften men skiter i den. Och så sitter man där och sen bara, inte mitt fel. All right, har vi fått 2 stycken bilder från Vilma.Johansson.
Mr. Beam fick jag med dig på ett hörn. Alltså det är verkligen där man så, man kommer på dansgolvet och så bara möter man mamma. Ena vill och den andra känner lite bara, nej, jag tror det är fel. När någon svarar bara med ett K. Hade någon svarat med ett K, jag hade både tittat så, sen hade jag blockat människan. Jag hatar dryga svar. Alltså OK, K och allt sånt där. Jag tycker inte om korta svar, jag gillar utförliga svar för att jag är så efterbliven så jag känner bara, va? Vad menar du med det nu? Är du arg? Är du ledsen? Är du glad? Ska vi hitta på något? Ska vi blocka varann? Vad ska vi göra? Ditt svar är väldigt otydligt. Här är en till som inte vill ha med sitt namn, men vi tittar på bilden i alla fall. När man inte förstår ett skit på mattelektionerna, eller allmänt inte förstår ett skit av vad någon berättar. När du sitter där och någon berättar någonting och du bara, fan, snackar de? Alltså, what? Jag förväntar mig fan inte att ni skulle vara liksom så kreativa ändå och liksom komma på olika moment. Jag tänkte så här bara att någon kommer skriva något tramsigt och någon kommer slänga in liksom ett könsorgan. Det var vad jag tänkte från början, att någon kommer göra det bara för att jävlas. Från Milo Sjö, eller Sjö. Det är med O ju. Man har inga ö. På Instagram. När man ser sin crush gå med en annan kille. Be like. Den är väl bra. Man bara, what the fuck are you doing? Där bara försvinner crushen iväg. Och man sitter ensam kvar där. Och man bara, helt ensam. Frusen. Rädd. Nervös. Lämnad. Trött. Hungrig. Och så vandrar din crush iväg där. Med någon annan. Sad but true. Här har jag fått någonting från O.V. Ahlberg. O.W. Ahlberg. Man hade ju kunnat göra den bättre, man hade kunnat klippa in en människa som står med ett vapen. Men jag förstår tanken är bra. Sen har du gjort så bra du kan helt enkelt, du har gjort ditt bästa. Snabbt och lätt. All right, har vi då fått från Tindra 2014 en bild, vi kollar. När man inser att man fick den i röva igår och ångesten kommer upp. Alltså jag vet inte vad jag ska säga, jag älskar att den använder ordet röva. Och sen så tycker jag det är ganska så roligt att den har gjort det med Snapchat. Jag kan dock inte relatera riktigt, för jag har inte fått någonting i röva. Jag har ju druckit en öl med röv. Det är väl det enda. Fan, nu kommer ångesten. Jag förstår vad du menar, jag kan relatera. Fan! Jag har fått in riktigt mycket bilder. Vissa är helt åt helvete värdelösa som jag inte ens tar upp för att det är liksom riktigt löjligt bara. Och så där finns ingen humor i det. För jag ville att det skulle vara lite roligt i alla fall. Så att det inte bara är liksom rent elakt. Visst att det kan vara elakt, men ändå att man ser humor i det. Och vissa grejer som är elaka kan vara roliga också. Det handlar om hur mottagaren ser det lite. Om du ska berätta ett skämt för någon och det handlar om dem till exempel. Då måste man veta om att den kan ta skämtet på ett bra sätt. Så den inte blir ledsen. Ett ledsen i ögat. Det är inte bra att bli ledsen i ögat. All right, jag tycker vi tar en sista bild och vi tar den från mailen. För det är faktiskt många som mailar in också. Jag tycker det är kul när man får mail med liksom bilder och sånt som ni har redigerat. Jag får ibland random bilder som ni har skickat mig som ni har målat av mig och sånt. Och det är jätteroligt. Ibland så taggar de mig på Instagram och det är också jättekul. Jag brukar gå in och gilla så mycket jag kan när ni taggar mig på grejer. Givetvis där jag är med. Jag gillar inte när ni taggar mig i grejer som jag inte är med. För jag bara, vad fan är jag taggad i detta för? Jag har ingenting med detta att göra. Men vi tar mailen och vi bara scrollar här. Blunda. Och där. Detta är från någon som heter Netsi88 på Instagram. Jag har till och med fått piercingar och grejer här. Näsring, någon grej på hakan, något på ögonbrynet. Han är ju lika dum som mig. Jag kunde inte hitta E6-en, så jag körde E3-en 2 gånger istället. Den har man hört förut, så ja, det är roligt att ha tagit ett skämt och lagt in där. Men jag gillar redigeringen faktiskt. Den var helt klart bäst i redigeringsmässigt. Man ser att jag har lagt lite mer tid på det. Även fast det är gjort kanske i en app eller vad som helst. Men man ser ändå att det är lite mer välgjort. Jag tyckte det var riktigt bra, riktigt roligt och så. Även fast det var ett skämt som redan fanns. Och sen liksom lagt till massa piercingar och sånt och ändrat mina ögon och allt sånt. Jag förstår dock inte, vad fan gör Pikachu på E3 eller E6? All right, det var i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte det var kul att titta på den här videon. I så fall får ni jättegärna tumma upp den här videon. 1000 tumma upp, det är allt jag kräver. För att när det står 1000 så blir jag glad. Allt över 1000 är jättebra. Så tänk på det varje gång ni tittar mina videos. Är det inte över 1000 tumma upp, då är det din skyldighet att klicka i tumma upp knappen och bara så, Jonte, nu hjälpte jag dig. Då vet du att mitt hjärta här blir lite varmare. Och jag känner bara, fan, vad mina tittare är underbara och bra och bäst. Ni förstår det. Det är så det är faktiskt. Det är helt ärligt. Har ni inte prenumererat så ska ni ta och göra det nu. Klicka i prenumerera-knappen. Banka i ringklockan. Bing! Så att ni får notiser varje gång jag laddar upp. För det blir ju mycket roligare då. Och som sagt, vill ni att jag ska göra en till sån här, så är det bara att kommentera. Säg vad ni tyckte om just den här videon. Jag försöker göra det så roligt jag bara kan. Även fast jag sitter på samma tråkiga ställe, så försöker jag göra så gott jag kan. Och det är det som är huvudsaken i alla fall. Glöm inte följa mig på Instagram så att ni inte missar nästa gång jag vill att ni ska redigera något roligt. Och förresten, vill ni bara redigera några bilder på mig och sen skicka iväg dem, ni hittar min mail på min Instagram. Ni hittar mailen här i beskrivningen. Eller bara slänger ni in ett DM på Instagram. Kör, jag redigerat en rolig bild på dig. För då kan jag använda det till nästa video någon gång. Det behöver inte vara just den här vi hade nu. Men om ni hittar något roligt moment, bara gör en meme eller någonting, vad som helst, att skicka till mig. Eller om ni lägger upp den på Instagram till mig om ni vill det, så bara hashtagga Jonteborg, hashtag alrightbeawesome. Tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Ha det bäst, så ses vi på söndag med nytt sjukt stund. Ha det bäst, tja då! Fan, det går aldrig att snurra. Fan.
Det var mesigaste smällen på mitt ben också. Jag vet inte varför, men det var för att jag fastnade där. Fan vad dåligt. Ja, videon är slut. Nu är det dags att gå hem. Bjud in till min säng, för videon är slut. Ja, videon är slut. Det är dags att gå hem. Bjud in till min säng, för videon är slut. Ja, videon är slut. Nu ska jag dricka så mycket vatten jag bara kan, för videon är slut. Ja, videon är slut. Jag ska sätta mig ner, njuta och le, för videon är slut. Klipper jag med det där så kommer jag skämmas i all evig tid. Men det är det värt. Kanske inte, men skitsamma.